Viktiga ord Här presenterar jag några viktiga ord och deras betydelser som kan vara relevanta med lektionen om fobi. Fobi är en överdriven och irrationell rädsla för specifika objekt, situationer eller aktiviteter. Det kan vara allt från vanliga fobier som höjder eller spindlar till mer ovanliga fobier som rädsla för specifika färger eller siffror. Ångest är en känsla av oro, rädsla eller obehag som kan vara kopplad till en specifik situation eller händelse. Ångest är en vanlig följd av fobi och kan vara mycket påfrestande för den drabbade. Exponeringsterapi är en behandlingsmetod som syftar till att hjälpa personer att gradvis utsätta sig för sina rädslor och fobier för att minska sin ångest. Exponeringsterapi kan göras genom att gradvis närma sig den fruktade situationen eller genom att använda mental visualisering. Kognitiv beteendeterapi, KBT, en form av terapi som fokuserar på att identifiera och ändra negativa tankemönster och beteenden som bidrar till ångest och fobier. KBT kan vara en effektiv behandling för personer med fobier. Panikattack, en plötslig och intensiv upplevelse av extrem rädsla eller obehag, ofta åtföljd av fysiska symptom som hjärtklappning, svettningar och andningssvårigheter. Panikattacker kan vara en vanlig följd av fobi och kan vara extremt skrämmande för den drabbade. Social fobi, en typ av fobi som innebär en överdriven rädsla för sociala situationer och att bli bedömd av andra. Personer med social fobi kan uppleva extrem ångest och undvika sociala interaktioner.